Og jeg vil gjerne vittne for dere at jeg frelst, og at det Herre min Jesus Kristus som er frelst med. Og så vil lese i Rombranden 3:23-24 at vi tar alt synda, og vi mangler dårgods, vi fattas dårgods, men at vi kunne være rettvis gjørt for åndsje av nøye gods, som er endløsningene som er i Kristi Jesus. Och så läser en tanke som jag skrev i sommar ut från Johannes 8 som kvinna som tidsni håret och till grund av den tanken att det själv är syndare och att det är manglar dårgods och är syndare och inte bättre än den kvinnan eller näkra dikon. Och jag skrev en öder sticky notes och det känner till känner sig till det, men det är det skolselan när man skriver man kan klära det i mittelböcker och hänga det upp och man skriver ting för jag minnas. Ja, sticky notes. Våra mina synder skriver jag sticky notes och hängtar på mig så hej du inte vilja känns vi med. Jag väntar framar och jag vandlas vi med. Jag fjältigt andligt för mig. Jag rocknar med för jag inte. Och så mina dora mått och hej du trampa av mig. Samma av hilen hej du pojka och flänt och undras att här många synder är just. Jag som annars hej doa är fjältar väl. Så jag vill lamslin att de dold och sagt hon. Jag är hej kommit ur mina sjuka, följna och sammankroppna lika med. Mina sticky notes synder hade finst här följta mätan som om du inte var så galen korsene. Då har haft med att pojka med att torska till en blådock av händer på i. Vi hinnom hei du glest om hos røynt til egna skinn verlegan og at høyna skinn ikke åpenbærer. Nyrtingt hei vera selen og ikke øyn hei trosja seg rett mer enn luttelta som hjelp. Tespelig, domlig, elskelig, ondelig, utan virre, utan tokka, utan fjærlega. Ur fjöldene her du stender vender øyn maver seg til mun, og en kongasåner, og han kjennes vi med. Han rattar meg ikke sina luttelta når han bodger seg nyer til mun og börjar å skrive sanden. Han bodger seg nyer til mun og hikker inn i egen munne. Forboi alla stikkenåtnar som henger som trafser ur munne myrska så i herre. Og han hikker at mer ved kærlega og en høyder låge byrst innan og men hikker at mer, hikker at her og hinnan sier tanna tikkum som utan synd kaste fyrsta støynen. Hitje upp at tikkum og sutje gos tid varnas stikkenåtnar innanfor klægetikkara og vandlas vid ikon sjolve. Tid varnas at tid som tespelig, domlig og full av synd. Anled ikkara følnar og misser sitt herra bra. Støynan i håndet ikkara fettlat lærar og duster ryk rundt om tøymon. De tuska steg med at det halda vel om klægene for at ungen stikkenåt skal komme til kjøntar. Hese mævren som er den øynaste utan stikkenåt, han hikker et mer. Han teker ungan støyn, når han teker emt mina hånd og røyser meg opp og sier jeg kan teka tøyna synd. Jeg understår en mann som vil kjennas vi med og ikke skammas vi av være viner min. Henda mann som elskar mig iver alla mina synder i stand att skriva jag och ett läsen golo, nyan golo selen. Kvärt man alltså inte mer, underste. Men egen för tog jag spyrja så svär han skapte det och jag älskar det vid en kärlega som bär iver allt. Han teker mina stycken åt det. Öjna och han hungrar att se till det är vilja hans. Han teker det luttla och han teker det stora. Han teker det åpenbär och han teker det dullt och alla till ungen är efter. Mævren som har tokkat til mun ber nu vannarna og er 80 borre. Han ber skommena. Han han folk nu vendt seg fra. Han kungjur vi mina synd, vi mina pyno og vi mina sjuko. Folk fjäller anledes ut för honom och rocknar han för unge. Han tömmer sjalsynna till dejan för mig och ber till allt. Utan en kross här domaren för mina synd för fram. Han dör i min sted. Vid dig hans herra följna stickenåtnar, detta höjt bostor och kunna omgant i takas fram efter. Hese mævren
Jesus rättvis min. Jag sänder röjn, lost och bjarga efter. Domlig, älskelig, underlig, vi vire, vi takka och färvliga till hes mävren bär mina vannäro. Hesen ger mig liv, ävet liv och en fullkomna glädje och en fri som styr upp allt vid. Og det er 3 ting som heimeren ikke kan gjøre, og heller ikke kan dekke borster. En av 15. pris kostet i honom, og jeg var oververd til den nøye som han gav. Men hans nøye fann meg, så som jeg var, og tjøkken hans nøye fann og løy. Hans nøye heter hon som gjør meg videre mot. Det er også som heter at det er ganske skrivet fra henne. Och började huxa med att sticka något att vi allt känner till och alla synder och inte Jesus att det är som han dör för han inte täcker det av sig. Tryck av Jesus är det ögonaste som ska till. Att säga att här är versk är nio för att vara frälster det är berget vanvira namngås men det är vanvira gås fullkomna verska Golgata. God han är så stor och han är så fullkomna att han kunde inte funnit på affär just vers av Golgata Holders. Han gör det fullkomligt och han säger att i Efesos till han är det flest vid skick. Så en som ska till. Och då har vi det vid skick till det är näka som vid öllkono. Det kräver inte status och det kräver inte fram och kärrattande särliga förligar eller enlagar. Så är god. God han gör inte mannamon och det gör han heller inte flest versen. Och han vill ge utlna möjliga att komma till lansare. Och God han kallar nu hessa löften och spurningar hver støv vi täcka. Om vi väljer Jesus i himmelen och God säger att om vi räka som God, så vi räka Jesus här som han vägen som han utvid och så är vi säk att vara dömt i en ävigan älskik. Och det tror jag att det är så allvarsamt och det tror vi bor och God så blir vi av båda att det är så tydningar mycket och vi inte känner att jag ska färva tack. Och vi ser att tack med Jesus, han älskar vi kan älska deras sal och han vill så gärna att de kommer. Brukar en äldiga sig vid honom.